Hej på er! Hoppas allting är superbra med er. Jag har ju pratat väldigt mycket tidigare om hur viktigt det är att flirta med den som man tycker om. Och också om olika sätt som man kan flirta på. Och det finns ju inget bättre tillfälle att flirta än på Alla hjärtans dag. När de allra flesta ändå är på lite extra kärleksfullt humör. Så i dagens video så kommer jag att dela med mig av ännu fler sätt som ni kan flirta på. Och glöm heller inte att prenumerera och trycka på ringklockan om du är ny här på kanalen. Men innan vi går in på flirttipsen så tänkte jag bara berätta om en annan sak för er. För den här videon är nämligen i samarbete med Anna Luisa Jewelry, som är ett smyckesföretag som är baserat i New York. Och det här företaget har skickat hem 4 stycken jättefina smycken till mig som jag ska visa upp för er nu. Och sen så har jag också fått en rabattkod till er som lyder FUNNY10, som ger er 10% rabatt på hela deras hemsida. Och jag kommer länka hemsidan också nere i beskrivningen. Och en anledning till att jag fastnade för den här hemsidan, förutom att de har väldigt fina smycken, är att de också har väldigt mycket fokus på hållbarhet. Vilket ju är sjukt viktigt. Och exempelvis så använder Anna Luisa Jewelry 100% återvunnet guld i alla sina smycken. Vilket ju är väldigt bra, i och med att det faktiskt krävs 20 ton jordbrytning för att producera en enda ring. Och i billigare smycken så används väldigt sällan återvunnet material. Men Anna Luisa Jewelrys produkter kommer faktiskt från samma smyckestillverkare som väldigt stora märken. Som Louis Vuitton och Tiffany's. Och sen så har de också 1 års garanti på alla sina produkter. Men nog om det. Nu ska jag visa upp de här smyckena för er. Och de kom i en väldigt gullig liten låda. Gjorde de. Så man drar ut så här. Och sen så kom de i såna här små grejer för varje smycke. Och det första jag ska visa upp är de här jättesöta örhängena här. Och alltså det här är typ mina nya favoritörhängen, verkligen. Jag älskar verkligen minimalistiska smycken. Och de här är ju verkligen riktigt minimalistiska och enkla. Men ändå så himla fina. Och såna här enkla smycken går ju också väldigt lätt att matcha ihop med både en mer festlig outfit och en lite mer vardagsoutfit. Så jag tror att de här hade varit jättefina till typ en blazer eller en blus, men också till bara typ en vit t-shirt. Nästa smycke som jag ska visa upp är det här halsbandet, som jag också verkligen älskar. Och jag tycker väldigt mycket om såna här halsband generellt som har en väldigt tunn kedja och sen en rund belock. Och den här belocken, som ni kanske kan se, så har den som små vingar i sig. Vilket jag tyckte var väldigt gulligt. Och jag tycker såna här halsband är ju väldigt bra för att piffa upp en ganska tråkig basic outfit. Som typ ett par jeans och en vanlig topp. Nästa smycke som jag ska visa upp är det här halsbandet. Som är ganska så likt det här. Förutom att den här runda grejen ser lite annorlunda ut. Och jag tyckte att det här halsbandet var super snyggt också. Och att det verkligen går att matcha ihop med många olika typer av outfits. Och jag tror att det skulle vara jättefint till typ en V-ringen t-shirt eller en skjorta eller så. Och sen så tycker jag också att det är sjukt snyggt med guldsmycken tillsammans med vita kläder. Det sista smycket som jag ska visa upp är det här halsbandet. Som jag tyckte var så himla gulligt med den här lilla pärldroppen. Och det här halsbandet passar ju kanske lite mer till en lite mer uppklädd outfit. Typ en klänning eller kanske en off-shoulder topp eller så. Om man kanske ska ut på middag eller sådär. Och det var alla smycken som jag hade tänkt att visa upp. Jag länkar som sagt hemsidan nere i beskrivningen. Och de här smyckena är ju också en perfekt present till ens partner eller kanske till en kompis nu på Alla hjärtans dag. Och nu ska vi då gå vidare till den andra delen av videon. Så att som sagt så kommer jag att dela med mig av lite olika sätt som ni kan flirta på. Och tips nummer 1 är att röra vid dig själv. Och det låter kanske lite konstigt,
Men det jag menar är att du ska röra vid ditt nyckelben, eller kanske din käklinje, eller dina läppar, eller något annat sensuellt ställe. Och bara låta ditt finger glida fram och tillbaka medan du kollar din crush lite flörtigt i ögonen. För det här kommer att undermedvetet förmedla att du vill att din crush ska röra dig på det sättet. Nästa tips är att låta din crush lukta på din parfym. Säg att du har en ny parfym och fråga vad din crush tycker om den. Och antingen så kan du låta din crush lukta på din handled, eller om du och din crush är lite mer nära så kan du låta honom eller henne lukta på din hals. Och det här är väldigt flörtigt, och på så sätt så ger också du din crush tillåtelse att komma dig ganska nära. Tips nummer 3 är att ge din crush en unik komplimang. För att om du säger till din crush att han eller hon har en snygg tröja exempelvis, så kommer personen säkert att bli glad. Men det är inte en särskilt minnesvärd komplimang. Så att försök istället att komma på någonting som du gillar hos din crush, som gör honom eller henne unik. Exempelvis att din crush är en genuint omtänksam person, eller att din crush kanske är väldigt bra på att få folk att känna sig sedda. För att sådana typer av komplimanger som har med din crushs personlighet att göra är också sådana komplimanger som han eller hon kommer att komma ihåg och verkligen uppskatta. Nästa tips är att be din crush om hjälp med någonting. För det är ett väldigt bra sätt att få igång en konversation. Och det kan exempelvis vara om du är i mataffären och ser en snygg person som du vill prata med och flirta med. Så kan du säga typ: hej, jag har ett recept här som jag försöker följa, och jag måste ha schalottenlök, och jag vet inte hur såna ser ut. Kan du hjälpa mig? Vet du kanske hur såna ser ut? Som ett exempel. För det är ju som sagt ett väldigt bra sätt att få igång en konversation som du sen kan spinna vidare på och börja flirta. Nästa tips är att använda humor. För att använda humor är ett väldigt bra sätt att kunna säga flörtiga, sensuella saker utan att du verkar alldeles för på och utan att det blir cringe-igt. Så att försök att ha en skämtsam och gärna lite retsam ton när du flirtar med din crush. Men det var faktiskt alla tips som jag hade för den här videon. Jag hoppas att de var hjälpsamma, och i så fall så får ni jättegärna lämna en like och en kommentar. Och tusen tack för att ni tittade, och så ses vi som vanligt i nästa video. Hejdå!